Om man ser på säsongen går emot till slut här nu, hur ser du på att delta i ett VM? Ja, vi får se hur det känns och ja, hur avslutas den här säsongen, men det är klart att jag hade väldigt bra upplevelse förra säsongen, så det ska absolut vara kul att få uppleva det igen. Hade du något möte eller samtal med någon av coacherna över? Ja, Grönborg var ju här bara för några veckor sedan, så det är klart vi tog ett snack och pratade om, han träffade oss alla svenskar i laget och pratade om situationen och ja, hur vi kände inför VM och så. Så vi får se helt enkelt. Pratar du och de andra svenskarna i laget här någonting om VM och sånt ihop, eller tar du sånt beslut helt själv? Nej, jag tror det är någonting som man får ta individuellt och allting går upp och ner för alla, och man har vissa skador som håller i sig under säsongen och alla har olika känslor i kroppen och allt sånt, så jag tror det, även fast det är klart att man pratar med de andra, så tror jag i slutändan så måste man se vad som är bäst för sig själv. Oavsett om du är med eller inte nu, så har du ändå ett VM-guld och ett JVM-guld. Vad betyder det att vinna guld med Sverige? Alltså det betyder väldigt mycket. Och just på de sätten som jag har fått vara med och göra har varit liksom helt fantastiskt med alltså båda de lagen. Så jag tror det mesta man kommer ihåg är liksom lagsammanhållningen och hur jäkla roligt man hade under turneringens gång. Och liksom, det är alltid så jäkla roligt att spela med Sverige och spelglädjen och den liksom, ja, fria spelidén. Och, alltså, det är så många bra spelare med. Och, det är så jäkla kul att spela. Hade det inte varit extra coolt att vara med och vinna tredje raka VM-guldet med Sverige? Jo, det är klart det hade varit riktigt coolt att vara med om något som det har väl aldrig hänt förut. Så det är klart att det hade varit kul att vara med om något sånt unikt. Ja, Hampus, du skrek lite här på Rickard, svarar jag nu. Jag antar att du förstod att det var frågan om VM. Om vi börjar med dig, vad säger du själv om eventuellt att vara med i VM? Ja, nej, men det är alltid kul att representera Tre Kronor. Så får vi se hur kroppen känns efter säsongen och vad laget själv säger. Det är de som lite bestämmer också vad de vill man ska göra. Man har haft lite skavankar under säsongen, så det gäller att titta till dem och sen får man ta det efter. Om man ser till fjolåret, hur speciellt är det att vinna ett guld med Sverige? Nej, det är väldigt speciellt. Det är bara att kolla på historien. Det är inte så att Sverige går och vinner VM varje år. Nu har vi haft turen och vunnit två raka. Och få vara med förra året på den resan var riktigt roligt. Speciellt att vara på hemmaplan gjorde det extra speciellt. Att det var så mycket svenskar som kom ut och hejade på oss. Hade du något personligt möte med Ricky Grönborg när han var över? Ja, när man träffar oss alla här. Så det är alltid kul att komma ut och checka läget lite. Men det får en att bli lite extra taggad.